sens, un film, un video. Ja, velkommen til vår kanal, Melker og Julia TV. Försöker filma min kamera här som inte funkar. Ja, hallå. Här sitter jag och vi går till koja. Du kan inte filma, den är inte batteri. Jag vet, det funkar inte. Jag spelar in en video på mig själv. Jag brukar se en sak stor. Ni ska få se det sen. Det kan lova dig. Men det är mig som kommer att förstöra igen. Så allt till då! Hej då!